Hej ho, hej ho. Jag har precis kommit hem och sitter här och dricker lite kamomillte. Nej, kardemummate. Jag har varit sett förberedande genrep av Hair på Göta Lejon i regi av Rickard Bergqvist. Jag var där tillsammans med min kompis Magnus. Vi satt väldigt bra. Vi har fått biljetter av vår kompis Tintan som jobbar på Göta Lejon. Vi satt på 11:e eller 8:e raden. Supernära. Och såg jättebra. Och jag har försökt samla mina tankar och mina intryck nu på vägen hem. Och jag vet inte riktigt vad det är jag har sett. Jag... Jag vet inte riktigt. Det är sådär, jag liknar det på min engelskspråkiga kanal. Så sa jag att det här kändes som att när man går på Moderna Museet och så ser man någonting som är liksom wow, en Kandinsky tydligen. Och så vill man nästan att någon ska liksom ursäkta. Kan du förklara för mig varför den här är bra? Varför den är känd? Vad vill de säga? Vad är grejen med det här? Så kände jag lite när jag såg den här föreställningen. Jag skulle behöva vara någon som förklarade lite för mig. För grejen är den att Rickard Bergqvist är väldigt intressant regissör. Har en väldigt intressant åsikt, infallsvinkel. Ganska provocerande, provokativ. Liksom, ner med det och ner med det. Och liksom... när jag trycker så här så betyder, då säger hej, vinkar jag till er som är där om ni undrar vad jag håller på med. Eller ni kanske inte ser att jag gör så. Nej, man måste vara där och göra det. Det var ingenting. Om jag gör någonting här nere så... Nej, ni ser inte. Förlåt. Nej, men han är ganska... han gör oftast väldigt intressanta saker. Eller liksom, det finns ett... Det är inte liksom... Han sätter inte upp bubbelgumsmusikaler eller liksom... Nu ska det bara sättas upp, utan det finns någonting, han har en åsikt om det, eller han ska säga något, eller han ska provocera, eller han ska göra någonting. Här kändes det ganska svårt, för att i sig så är ju liksom materialet här är ju ganska provocerande i sig, eller liksom har en provocerande infallsvinkel på något sätt. Så när man liksom vill säga någonting provocerande med någonting som redan är hej allihopa som precis, om ni precis kommer på här, så sitter jag och pratar om att jag sett förberedande genrepet av Här på Göta Lejon. Visst borde det finnas någonting så att jag kunde liksom lägga en liten skylt här uppe, eller någonting sånt där, jag pratar om Här på Göta Lejon. Det finns det inte. Jag hejar på folk i alla fall. Så i alla fall, Det blir någonting konstigt när han försöker göra någonting provocerande med någonting som är ganska provocerande i sig. Det är som att han skulle sätta upp liksom Rent. Och så, vad gör man för att provocera med uppsättningen av Rent när Rent i sig är ganska in your face? Och det här var ganska... När det började, jag ska börja med att säga vad jag tyckte väldigt mycket om. Jag tyckte väldigt mycket om masken av Helene Norberg. Jag tyckte om kläderna. Jag tyckte om scenografin, men jag förstod den inte riktigt. Jag trodde att jag förstod den, och sen så förstod jag inte alls vad det var. Jag tyckte om arren på många låtar, vilket liksom att de har tagit en ny, någonting du har hört och hört och hört och hört, och så plötsligt är det så här, vad är det här? Det är den. Det blir lite spännande. Föreställningen börjar liksom att det blir någon slags Mall of Euromania eller någonting sånt där. Och så är det liksom ett gäng hippisar som bryter sig in där. Och så tänker jag så här att, det här är lite kul. Vad händer liksom med ett gäng hippisar som liksom röjer runt på en mål och springer in i butik, eller vad händer liksom? Men det händer liksom inte så mycket att de är på den här Euro... Det är mer som ett utkast. Nästan som att regissören hade sagt till scenografen, så här kommer det vara. Och scenografen gör någonting, och så, då har regissören redan gått vidare med någonting. För det har inga konsekvenser, utan plötsligt pratar de på scenen som att de är på en teater. Vi sitter i en publik och tittar på dem. Så att jag vet inte om det är att det är meta, att det är folk... Har ni någonting att säga, eller vill ni säga någonting så får ni gärna säga det. Har ni något att säga så säg det. Skriv och fråga och allting sånt där. Men det känns som att
Jag förstår inte. Plötsligt är det så här som att, vänta nu, är det då skådespelarna som skådespelar att de är skådespelare som har brytit in sig på mål av Euromania som plötsligt går ur spelet och pratar med oss? Eller vad är det som pågår här? Där förstod jag liksom ingenting av den biten. Jag tyckte om... Det är nästan så att jag skulle vilja att det bara varit konsertant. För nu blir det på något sätt som att... Speciellt i andra akten försöker man säga någonting. Men mitt problem med den här föreställningen, okej, okay, är så här att vissa är duktiga på att texta. Eller jag förstår vad de sjunger. Jag förstår vad det är de säger. Och vissa människor är liksom, når inte ut med sin röst alls. Att man, jag sitter så här, vad sjunger vi om? Och jag gjorde bort mig när jag cyklade hem nu. Jag pratade om genrep. Nej, förberedade genrep på här. För alla er som precis har dykt upp igen. När jag cyklade hem så försökte jag tänka så här, men hur sjunger man utan att mena någonting med texten? Och jag är inte så väldigt tonsäker. Men jag kom på att, och det var här jag gjorde bort mig när jag cyklade hem då. Och man sjunger liksom, Mercom Sandy Gran, skulliska kata, fick en granen, då fick en så bra namn. Eller inte ens, då fick han så bra namn, som var från Sandy Gran, ska ta han sin lilla bärola. Där kände jag att det var. Det här var en elak variant av det, men det är min variant av hur jag sjunger. Men jag är liksom inte riktigt, inte tänker på vad det är jag sjunger. Inte liksom förmedla texten i sig, utan jag förmedlar bara tonerna. Och så kände jag att det var ibland. Hos vissa funkade det jättebra. Och hos vissa var det verkligen så här, men vad, jag har, du har sjungit en hel låt, jag har inte hört ett ord. Och det är väl väldigt medelålders av mig antagligen. Eller jag är ens medelålders, jag är nog förbi medelåldern. Att vara sådana, jag hör inte vad det är de sjunger. Men det här är låtar jag känner till. Jag borde fatta vad det är de sjunger. Men nu är det så här, jag förstår inte, vad är det de sjunger nu för någonting? Är det här någon ny text? Eller jag känner inte igen alls vad vi är någonstans. Mer sånt här att rycka. Det här är typ, jag tror att det här är en tredje uppsättningen av Här jag ser. Eller fjärde eller femte eller någonting sånt där. Det är en jävligt svår föreställning. Speciellt filmen har de lyckats göra tydlig, så det finns liksom en, den är väldigt flummig. Mitt största problem med här är att ingen lär sig någonting. De kommer in och är hippidippi mysiga och kärlek wow, och när föreställningen är slut så är det också hippidippi mysiga och kärlek wow. Det finns, vad jag upptäcker i alla fall, ingen personlig utveckling hos någon av dem. Det är inte sådär att, wow, hon börjar här, sen åker hon till Amerika, vad lär hon sig då? Ett barn som har dött, vad händer nu? Och bla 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 bla. Utan det är liksom, nej, vi är lite hippidippiga och vi sjunger lite bra låtar. Och på något sätt säger vi samma sak till publiken hela tiden. De lär sig inget av publiken och publiken sitter, wow, gud, wow. Det är mitt stora problem. Inte med, bara med den här uppsättningen, utan också med att med här i allmänhet är så. Det är liksom ett tillstånd. Ingen av dem, de grälar lite, de har lite relationer, någon sysselsättning, men mest är det liksom ett tillfälle att sjunga de här låtarna som är väldigt bra. I den här föreställningen sen hade jag också problem med att alla stod utåtriktade. Jag tänkte så här, Mall of Scandinavia, de kom, eller Mall of Euromania, de kommer in. Man tänker så att okej, okay, tillsammans nu hittar vi på någonting. Vad gör vi? Utan då är det liksom en gång ut med publiken, prata ut med publiken, sjung ut med publiken, koncertant liksom nästan. Men det är det ju inte. Istället för att jag tänkte att vi leker någon slags, för det är mycket lekar i lekar liksom, i föreställningen eller något, eftersom de då ska föreställa föräldrar, de ska föreställa en fin tant som kommer in och sådär, men det blir aldrig som att det blir en överkommelse att nu håller vi på och leker här, utan nu spelar vi för publiken och så här gör vi här, och det blev lite tröttsamt. Jag kände nästan att
Att man kanske skulle bara gjort en kons... Jag tror att i det här, och jag måste säga att det här är förberedande genrep då, så det kommer säkert att hända mycket, men jag kände att det som kanske skulle vara edgigt eller på något sätt, jag vet inte vad man försöker se. Det är väldigt... Den är väldigt svår, speciellt i dessa tider när liksom, ja, med Ryssland och Turkiet och allting. Det blir väldigt konstigt med kärlek och hippidippi och på något sätt. Det känns som att plötsligt så att man säger, jag får lust att säga, kärlek löser ingenting. Så vad gör ni åt klimatet? Vad gör ni åt det här? Vad gör ni åt det här? Vi flummar runt lite grann. Nu ska vi se, någon fråga mig. Kändes mer som en konsert än en musikal. Ingen handling eller substans, frågar Maria. Ja, det tycker jag. Det kändes som att det fanns en massa innehåll. Massa saker som skulle sägas. Eller massa åsikter från regi och bearbetning. Men kanske inte... Det nådde liksom inte ut. Och det känns som att samma sak sades gång på gång på gång. På något sätt som var peace and love. Jag var lite besviken också. Jag hade förväntat mig att Ambra Sukis... Suchi eller Suki, jag vet inte. Koreografi kanske skulle vara... Eller staging skulle vara lite mer... Jag har sett henne göra mer spännande saker. Här var det liksom lite sådär... Mm. Oh, och en shoutout till någon som heter Cedric Hammar, som var helt fantastisk, som var liksom med som en liten person i bakgrunden så där, som plötsligt fick göra den här låten What a piece of work is man, what a piece of den, och plötsligt blev det så här, oh fuck, vilken röst, jävlar vad han kan. Och jag menar, och det är många personer som är bra. Han Victor Norén är en jävligt spännande, men jävligt spännande, liksom en Mephisto, Mick Jagger typ. Monica Mack tycker jag, hon är liksom ett av affischnamnen, hon försvinner lite i det här på något sätt. Hon blir, jag hade förväntat mig att det är de två på affischen, Victor Norén, Monica Mack. Man förväntar sig liksom, yes! Han har bra mycket mer tid på scenen än vad hon har. Maria menar, Maria menar att hon upplevde den så, såg den ikväll. Ah, ja men då är vi överens, Maria. Då, ja, gud, då såg föreställningen tillsammans. Kändes mer som en konsert. De står utåt. Det hade varit intressant att se vad hände här. Jag tyckte om kostymerna. Det är svårt att sätta upp här. Det är svårt att sätta upp här. När peace and love inte räcker till riktigt, känns det som. Jag tycker om kostymerna, ärren, sminket, perukerna. Koreografin tyckte jag om, men hade velat haft liksom mer, eftersom det är så... det hade kanske behövts en personinstruktör till vissa och... Kanske någon också som någon som fick det där att whoop, ut. Är det allt jag säger? Ja, tror det. Jag tyckte om scenografin också, men jag förstod inte vad som plötsligt hände. Andra akten kändes som att då var de utanför Mall of Scandinavia. Mall of Euromania. Och jag vet inte riktigt vad något betydde. Jag hade sett framför mig någon sån här... När jag såg det bara så tänkte jag, jäklar, de kommer springa omkring och... In på hennes då. De kommer komma ut i kläder och klä ut sig. Eller de kommer
ingenting sånt händer. Ska vi se, Victor Molina säger, kan det inte handla om människors kamp för frihet under kapitalismens piska? Människan är fri, eller? Ja. Det kan det handla om. Fast kapitalismens piska, jag trodde det. Att det skulle handla om det. Men det känns inte som att det är det. Personinstruktör, alltså person, Paulina undrar, personinstruktör, då menar jag alltså en personregiregissör, alltså någon som kan hjälpa till där det kanske är, där regissören inte räcker till eller inte har tid att just säga att, ja men så här, man kan tänka så här, eller där det kanske är, där någon bara behöver känna sig kanske tydligare. Eller någonting sånt där. Maria säger, min kille som aldrig har sett här frågar efter ett par nummer. Finns det någon slags handling? Ja, det kan man säga. Och det finns ju egentligen inte riktigt någonstans. Det tråkiga är väl att många första bekantskap med här är filmen. Och filmen har ju en handling. Men musikalen i sig har ju inte det. Och jag vet inte riktigt om man får... Jag tror det är säkert en rättighetssak att man precis inte kan ha det här, men jag tycker att behållningen är det visuella och musiken. Och det räcker nog ganska långt, tror jag. Jag tror inte riktigt att man riktar sig nog inte så mycket till musikalmänniskor. Jag tror att man riktar sig. Det här är mycket, vad jag förstår, är alla ganska mer eller mindre kända i popvärlden eller någonting sånt där. Och folk, mycket, mycket unga damer skrek högt hela tiden och applåderade och skrattade och var i extas. Och jag tror att det kanske är den publiken man eller... Jag tror inte att den egentligen vänder sig till den publiken. Jag tror inte att regissören har tänkt att det här är det. Men jag tror att det är den publiken som kanske produktionsbolaget tänker sig. Regissören kanske vill provocera medan de tänker, oh, vi tar in de här namnen och gör det här. Jag tror att det är allt jag har att säga, faktiskt. Så... Jag tycker man ska gå och se den här föreställningen för att höra bra musik, bra underhållning. Och sen kanske skumma över det man inte riktigt förstår. Att inte söka något djup, att inte vara, va? Varför då? Vem? Va? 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 Inga sådana frågor alls. Se på det som en... Jag tror man klarar sig bäst om man bara ser det som en slags konsert, faktiskt. Det var allt från mig. Jag ska fortsätta dricka te. Och nu ska jag sätta mig och skriva på YouTube. Nej, jag ska ladda upp det på YouTube. Och så ska jag skriva vad jag tyckte också. Det är spännande. Tack och god natt.